Jesper Peljeff. Jajamän. Flygvidundret. Double win. Jösses vad du kör. Ja. Grattis till en otroligt välförtjänt vinst idag. Tack så mycket. Det var, alltså, ni är ju så nära varandra, du och Joel. Alltså, ja. Så det är en hostning ifrån varandra. Ja, exakt. Nej, men jag tycker det är superkul att Joel är med där nu och, ja, och verkligen utmanar. Det lyfter ju liksom allihopa, hela, ja, ledet neråt. Ja, det är superkul. Kan du berätta lite om kvalet som du körde? Första... Nej, så kvalet... tänkte vi att, ja, jag satte 16.5, så tänkte vi, ja, men det här räcker för att stå på en andra plats liksom. Och jag vet inte om jag skulle vilja stå i pool, för det är lite dåligt in i första kurvan. Det räcker så det med att liksom... tvåan bara får lite, ja, bättre start, så, ja, är man i liksom dåligt läge. Så vi nöjde oss helt enkelt med att åka med gårdagens bakdäck från racet och bara köra där och försöka ställa in så gott som det går. Mm. Vilket ledde till att det gick lite fortare nu på racet. Ja. För jag hörde du, jag snackade med din farsa och han sa just att ni körde med gamla däcken. Ja, exakt. Ja. Vad blev skillnaden? För det där är ju en chansning. Ja, det är ju det. Men å andra sidan, vi visste ju att vi kunde starta i första ledet. Även om vi labbade inför racet liksom, med inställningar. Så vi hittade en inställning som gjorde att det gick ungefär lika fort på gammalt och nytt däck. Ja. Och det gjorde att jag kunde hålla extremt jämna tider. Och oftast så är det inte alla som kan hålla de jämna tiderna. Men nu är jag även imponerad av Joel, alltså att han klarar av att hålla det pacet och åka så pass jämnt. Och jag är extremt imponerad av er båda. Eller alla tre, allihopa egentligen. Ja, okej, okay, du kom in på tvåa. Berätta, jajamän, lite om racet. Och starta tvåa då. Tog starten. Inga misstag. Jämna varvtider. Så slutade det där det slutade idag. Får jag backa tillbaka en liten bit där. Joel, ni gjorde ju en omstart. Ja, exakt. Det hände ju en olycka. Läste du av vad han gjorde där på första racet? Så att du liksom, ja, jag hade visste att han skulle försöka igen till, ja, nästa. Ja. Så då fick man gasa lite extra, ja, där. Så du hade någonting på känna, ja, ja, att... Ja, absolut. Ja, vad roligt. Okej, 16 varv idag. Ja, vart vi 14 efter omstarten. Ja, precis. 14 varv. Hur slut är man efter ett sånt här race? Eller sån här helg? Alltså, hade jag sagt att jag är trött nu, då hade jag nog inte... platsat så bra ändå Rans-VM om jag säger så. Ja. Jag är väl redo för att göra 10 till sådana här race, ja, idag. Du är en av de få som har kört, vi har pratat om det förut, som har kört utomlands också tidigare. Ja. Kommer du kunna köra något mer utomlands eller? Ja, jag flyger redan på måndag nu till Portugal, Estoril. Mm. Så kör jag mitt andra race för i år då. Och då är det 12 timmars Estoril. Ja. Två personer som kör. Tre personer. Tre, just det. Ja. Och det är dag och natt? Ja, 9 till 9. Ja, men det är mörkt där nere i Portugal klockan 9. Ja, ja, precis. Ja, vi pratade om det förra gången, där, liksom att köra mitt på natten i 300 är ju, ja, lite speciellt. Ja, det är en speciell känsla, ja, helt klart. Vad får du med dig till... För jag gissar att det är inte samma typ av tävling som det här. Nej, men det är, i vilket fall, det är fartkänsla. Man, lika hårt som jag kör här, kör jag där, om inte, ja, hårdare. Men det är timmar. Ja, timmar som gör träning, exakt, som gör effekt, och det är då, ja, man blir bäst. Så är det. Ja. Gud, vad roligt. Även du ska idag få en Tearshine, som stort tack från Tobbe. Som driver Tearshine. Schysst, Tobbe. Så tack. Nu har du ännu mer att polera, ja, där perfekt. Hemma. Så passar bra med ny bil också. Ja, vad roligt. Superkul. Stort grattis till guldet idag. Tack så mycket. Tack. Grymt. Vi hörs vidare. Det gör vi. Och lycka till på Endurance. Tack så mycket. Hej. Hej.